God morgon på er och välkomna till sista vloggen här ifrån Palma. Idag är det fredag, klockan är 9:15. Jag är redan uppe med tuppen. Carl, han är lite trögare att få upp här. Det verkar vara fint väder. Jag håller på att bara packa min väska. Här är mitt vatten. Jo, ska vi göra en what's in my bag? Det ska vi göra. Min beachbag är uttänkt. I minsta lilla detalj. Okej. Okay. Så obviously så har vi ju handdukar med oss. Sen. En hatt. Jag har alltid en hatt på mig. När jag solar. Och så sätter jag en bulle igenom det här hålet. Och gör en bulle för att skydda håret. Alltså jag har det täckt hela tiden när jag solar. Och vilket är nice också att den täcker ansiktet, för då sitter jag ju så här och solar, så är ju solen kommer ju härifrån så att det skyddar mitt ansikte. När vi var på Kreta, då var det typ en dag som jag inte hade den där på mig, någon av de första dagarna, och då brände jag mig direkt här i hårbotten. Men sen har vi ju vatten, och jag tog ju med mig min sån här glittriga vattenflaska i metall, och det här var det bästa beslutet jag gjort, för att jag har haft kallt vatten dagarna långa. Tänk att det är liksom närmare, ja det är 30 grader. Och den här håller liksom från att jag går ner, vi brukar vara nere typ vid 9, till att vi går upp typ vid 4, så har jag kallt vatten. Och så ibland, vi fyller ju på också under dagen, men ni fattar, man dricker mycket. Ja, sen så har vi den här. Vi är ändå nästan hälften igen den här. Sen har vi ju detta som jag har använt nu. Som jag köpte här. Kolla, jag har använt en del här. Sen har vi ett par solglasögon. I den här lilla fickan så har vi rumskortet. Sen har vi den här lilla necessären. Med lite små bös. Vi har en scrunchie. Sen har vi min ansikts-SPF, den här. Den börjar ta slut nu. Jag älskar ju denna. Den är jättebra. Man får inte finna av den här, för att jag har tendens att typ, det här går ju liksom inte att lägga den här i ansiktet. Alltså det är inte på tal. Jag får finna direkt. Och jag är ändå fascinerad av att jag denna resan inte har fått något outbreak. Jag tror det har varit att jag, i och med att jag har sagt att när vi flyger så får jag rätt finnar när vi har landat. Så här. Att de bubblar upp dagen efter. För den torra luften. Men denna gången så tog jag en ansiktsmask kvällen vi kom hit. Och sen har jag tagit en till ansiktsmask. Jag har en tredje med mig som jag ska nog ta idag. Efter vi har solat. Men jag tror att det har gjort tjusen. Sen så har vi läppbalsam med UV. Köpt ut på Kreta. 30 med UV. Med SPF. Jag är ju lite packåsna åt Carl också. Så att jag har hans hörlurar. Mina hörlurar har nog inte. Alltså jag har inte använt dem en enda gång. Jo, jag har använt dem typ om jag ska höra vad min, alltså någon kompis har skickat på Snap typ. Sen har jag en vanlig tofs. Här ligger även ett halsband. Det ska inte vara här. Sen så har jag med nu idag till poolen den här stora klämman. Alltså den är gigantisk, men allt mitt hår passar i den. Så det är jättebra. De köpte jag på normal, en blå och en rosa. Alltså jag har ju inte kunnat ha såna här klämmor sen i februari. Sen jag skaffade mitt lösa hår, för att ingen har passat. Så det är jättebra. Och sen så har jag min Kindle, men den är på laddning där. Så den ska jag hämta. Men det är det jag har med mig i min beachbag. Carl, nu får du gå upp alltså, för vi måste skynda oss och hämta, ta stol vet du. Och alltså mina magproblem igår, alltså jag hade så ont i min mage på kvällarna. Alltså det var inte roligt, det var en ballong. Och då hade jag druckit, alltså varför, också att jag har dokumenterat det här hela veckan. Det känns lite weird. Men story of my life. Jag drack 2 stycken cappuccinos den dagen och det hjälpte inte. Så det var lite jobbigt var det. Jag hade ont i magen här på kvällen och höll på att dö. Nu på förmiddagen så ska det vara lite molnigt. 2-3 timmar. Så vi bestämde oss för att vi ska till akvariet nu. Vi behöver nog gå över gatan, för här fanns det. Eller det kanske går. Ja, där. Vi ska till akvariet. Och håller på att fixa biljetter. Det fanns inte ens våra nationaliteter, så nu är vi schweizare. Så det är jättebra. De har 3D bio, det var det som jag kom fram till. Och jag har velat gå på det skit länge. Så jag är svintaggad, så vi håller på att boka biljetter. Där är det.
Det är verkligen bara några minuter gång från oss. Sen kan vi passa på att göra nu när det är lite sämre väder. Så kan vi sola och få sen. Gud vad mycket trafik det är i SES. Vad känner du? Du var ju väldigt taggad på det här, va? Ja. Ja. Det ska bli kul. Jag är mest taggad på 3D-bion. Ja, vi får se hur den fungerar. Ja. Det kanske är, den är ju säkert inte jättelång bion, så den går säkert hela tiden. Så kan man ta en tid att gå in där, så har man säkert någon biljett eller någonting. Vi får se. Nu ska vi se, vi har ju biljetter. Och i frågan vart vi ska gå. Då får man nog få ticket online, så vi har ju för lyssna. Ja. Vad du kan, Carl. Klockan är typ 12, tror jag. Och det var väldigt nice. Det var stort. Det var väldigt stort. Det var väldigt stort faktiskt. Så det var roligt. Och hajarna, de var gigantiska foton. Jag köpte en liten belock till mitt armband. Det är en liten snäcka. Det var inte alltså Pandora. Man kunde köpa Pandora-armband. Men just de här belockerna var inte Pandoras belocker. Men de gör speciella belocker för akvariet eller någonting sånt där var det. Som de sålde där då. Så då köpte jag den här snäckan. Super cute. Hon som hjälpte mig hade själv ett Pandora-armband. Så hon hade ju både Pandora-belocker och de här belockerna. Och de ska tydligen hålla väldigt bra. Man såg att hennes salong har haft ganska länge och det såg jättefint ut. Mot havet! Det var lite kul för igår när vi strosade runt på kvällen. Det var någon sån här som sålde saker på vägen, om man ska säga. Han kallade mig för Lady Gaga. Han kallade Carl för Eminem. Vilken kombo vi är. King of rap. Lady Gaga och Eminem at your service, alltså. Oh, kolla vad fint! So pretty! Kolla vilka vågor! Vi kommer dö! Den här, alltså det har kliat min näsa hela dagen. Klockan är 20:05. Vi är tillbaka på rummet. Jag har precis duschat av mig. Alltså innan vi gick upp, jag höll på att sova på min stol, så att jag är lite groggy nu. Alltså det är så roligt att jag är vit i ansiktet och brun på kroppen. Men. Carl har precis korkat upp vårt vin som har legat i vår kyl hela den här veckan. Har du smakat? Ja, jag smakar vin. Smakar vitt. Så nu ikväll måste vi dricka upp det. Så ja, vi får se hur det går. Det kostar 20 kronor. Ja. Det är jätteroligt. Ja, men det är typ sånt här vin som är mitt typ av favoritvitt vin. Enkelt. I och med att det är sista kvällen så har jag tänkt att sminka mig lite. Så att man är lite tjusig. Så. Ja, vad som är väldigt smidigt är att vid alltså poolområdet så finns det toaletter och så. Och där har de dusch. Så att det är ju jättebra. Och det, jag kollade idag, det finns shampoo. Inte för att jag ska tvätta mitt hår, men koll. Och det finns shower gel och så här. Så det är jättebra att vi imorgon kan duscha av oss.
För att som sagt vi, som jag ändå sagt här i vloggen, att vi flyger ju sent imorgon. Jag vet inte när vi flyger. 21. Ja. Så vi kommer landa typ 12:01. Så att det är ju jätteskönt att det finns dusch och så. Men alltså jag ska säga att jag börjar känna mig ganska klar här. Alltså en vecka är lagom, vi har sett allting. Så. Sen många säger så här, ah, men ni borde åka på trippar och sånt där. Men jag har inte velat göra det, jag har bara velat ligga och chilla och sådär liksom. Ta det lugnt och så. Jag håller på att sminka mig lite. Och jag tänker att jag ska prova min sån här Charlotte Tilbury. Gud, kolla. Vad fin. Ja. Man vet ju med Charlotte Tilbury. Det är så fint. Nu ska vi också prova läppglanset som jag köpte. Alltså den här fina, fina färgen. Åh, kolla. Åh, bra. Den är inte klippig. Det är så fint. Så där. Här har vi min look. Vi ska upp på taket och ta en bild. Men grejen är att min outfit är inte sittvänlig. Alltså jag kan inte andas i den här när jag sätter mig ner. För då spänns den åt deluxe. För jag köpte en lite liten storlek. Så jag hade behövt en större storlek i den här toppen. Men ja, så jag lär säkert byta om här innan middagen. Men en bild kan man ju ta. Tja, vloggen. Vi har ätit middag och nu så ska vi strosa lite och försöka vara lite effektiva. Det blir inga bravader här sista kvällen, det är en sak som är säkert. Jag är trött. Jag vill ligga i sängen och smutta på vin och kolla på överflanten. Det är det jag vill ha. Vi ska försöka hitta de sista grejerna vi behöver. Så lite gifts liksom. Vi går åt det andra hållet idag. Vi brukar alltid gå vänster. Nu går vi höger så vi får se om vi hittar någonting. Han vill ha burn. Så jag hoppas verkligen att vi hittar någon bra butik. Det finns inte många butiker åt det här hållet. Alltså. Det är liksom restauranger och typ supermarkets. Så det är knapert. Så vi får se vad vi åstadkommer. Jag hoppas att jag kommer till sängs snart. Kommer jag kattabstinens? Jag har inte klappat en katt på en vecka. Hej! Hej, det var söt. Ja, det var söt. Ja. Gossi. Är du nöjd nu? Ja, jag har fått min burn. Du har letat efter den länge. Ja, många dagar. Den finns inte i Sverige längre. Nu har du den. Nu får du njuta. Klockan är nu 20:09 och vi är tillbaka på rummet. Alltså jag har så ont i mina höfter. För att även om man säger ligger ner och solar många timmar, så går man ju runt väldigt mycket på liksom kvällarna och så. Så att jag har liksom ont i mina höfter för att jag har gått så mycket den här veckan. Alltså, det skriker gammal om mig. Vi har varit inne på lite butiker, köpa lite grejer till folk. Köpa lite vin till hos föräldrar och ja, lite sånt liksom. Jag vill gärna starta igång över Atlanten. Är ni? Vill du göra det, Carl? Snälla, säg ja. Jag vill kolla på den senaste, ja. Nej, jag vill kolla på den som var kaos, som 4. Men det är ingen som var kaos. Nej, de sa ju det. Vi såg ju, om ni har sett de tidigare vloggarna, så kollade vi på Draktränaren 1 och på flyget hem. Imorgon ska vi kolla på Draktränaren 2, det är jag taggad på. Vi kollar på senaste säsongen av... Men vilka är med i den då? Peter Forsberg, det räcker. Vem är det? Skojar du med mig? Var du med där på film? Jag vet inte för att det är en fotbollsspelare. Vänta nu, sa du precis att Peter Forsberg är en fotbollsspelare? Nej, han är hockeyspelare. Skojar du med mig? Du kan inte ha med det här för du skämmer ut dig när du inte vet vem Peter Forsberg är. Men jag kollar inte på sport. Ja, men det är väl skitsamma. Jag vet väl vem Malin Bajard är för fan. Jag kollar inte på hästar. Förlåt. Sumi. Men fan, nu har ju den lagt ut på. Va? Jag hatar Instagram alltså.
Den länkar min, till min fula Facebook, så jag lägger upp bilden på Facebook också. Utan att jag man kan men du stänger ju av det när du lägger upp en bild. Hur fan vad delar man på Facebook här? Vem är det som är en boomer som ja, inte men, vet saker här? Varför i helvete? Nu är folk redan börjat gilla. Men du kan ta bort att dela på Facebook också, ja, men, det är boomer. Ja men varför, jag vill ju inte att den gör det, jag stänger av. Nej, därför måste du ta bort det. Har du tagit bort den? Ja. Älskar Ankan. Nej, det tycker jag inte. Det är ju stjärnöppningen i Ankan. Wow. Mm. Går du och lägger dig nu? Mm. Det är inte det vi ska göra. Vi har en timme på oss. God morgon. Det är sista dagen idag. Det är lördag. Och hej, och klockan är 9:30. Vi har varit och ätit frukost. Jag har småpackat lite innan frukosten. Jag har lagt mina necessärer här bakom mig så att de är klara. För vi har utcheckningen vid 11. Det är lite molnigt nu på förmiddagen till typ 11. Så att det blir perfekt så går vi ut och solar sen. För att då, vi har ju hela dagen idag. För att vi flyger typ 9 ikväll. Så att vi kommer sola på området hela dagen, sen duschar vi av oss. Packar ihop oss och sen så åker vi mot flygplatsen. Vi har ju ingen transfer eller så, utan vi tar ju en taxi bara för att det är så nära. Och jag ser fram emot att komma hem. Jag gör det. Det är jättetrevligt att vara iväg. Men det är otroligt trevligt att vara hemma också i sina egna rutiner. Och jag saknar mina djur så mycket. Alltså, 3 pojkar som väntar på oss där hemma. Så att idag så ska det pressas det sista i solen. Det är en sak som är säkert. Det ska göras. Nu är vi klara. Hoppas jag inte har glömt något. Men det tror jag inte. Så nu ska vi dra ner och checka ut. Ställa bagage i bagageutrymme. Och sen mot solstolarna helt enkelt. Vad heter det när det är lite moln? Vi sa det förut. Det är lite disigt idag. Nu här kommer vara det resten av dagen. Vi ska nu iväg och äta lite lunch. Klockan är strax efter 2. Och det blir sushi. Jag är så sugen på det. Jag älskar sushi, avokado. Alltså jag är så besatt av avokado just nu. Det är därför jag äter såhär poke bowl, sushi. Jag är så besatt av avokado just nu. Skitsamma. Alltså när man går förbi såna här parkeringar, alla bilar har kört upp med fronten på trottoaren. Och de bara skiter i och bara vroom, skrapar upp hela fronten. The last view. Look at this. Wow. Nice. Ja. Det var det. Vi hade duschat av oss. Nu har vi gjort Mallorca. Det har vi gjort. Det har vi ändå varit. Vi behöver inte åka hit någon mer. Någon gång om man har tråkigt på att vilja värma kan åka hit. Men nu har vi ändå haft på två ställen. Ja. Det finns inte så många pissar i Mallorca. Nej. Magaluf. Ja, precis. Det är väl Magaluf. Nu är vi igenom securityn och vi har satt oss på ett ställe här som hade glutenfria hamburgare. Så det ska bli riktigt gott nu. Kolla här. Wow, här ska det dammas. Vi har 2 såser. Jag tror den här är din, som de har ringt om. Ja, vi får se. Jo, det här är min glutenfria. Skåda. Mm. Det är typ en cheeseburger.
Men vänta, jag har två. Jag har två päris på min. Det kanske det var. Fick du tre? Har du fyra? Fast de är ganska tunna. Men kolla vad nice. Och så har vi fries och sås. Mm. Det här var ett bra glutenfritt bröd. Det är inte stenhårt. Morsning, korsning, kallt det. Klockan är 01:40. Vi har landat i Växjö. Alltså vi får, vad är det? Den kan stänga åt dig. Ja, det är ingen sol här vet du. Som man får i ögonen. Nej. Alltså vi fick verkligen våra väskor sist av alla. Och sen alltså på flyget, vi var med om en liten fail. För att vi hade laddat ner Draktränaren 2. Så jag skulle kolla på. Grejen var att jag tror det är förra vloggen eller någonting. Så blev jag hackad på mitt Netflix-konto av någon tjomme från Georgia i USA. Så då gick jag snabbt in och bytte lösenord och loggade ut mig från alla enheter som fanns kopplade. Alltså kopplade den ur från Carls iPad där filmen var. Och vi märkte det när vi var uppe i luften. Och då kunde man inte logga in. Så det var lite synd. Så vi får kolla på Draktränaren 2 en annan dag. Helt enkelt. Kanske imorgon när man ligger och är helt slut. Jag har lite ont i halsen. Ja, jag har ont i halsen så jag vet inte om jag kommer vakna sjuk imorgon. Det är stor sannolikhet till det. Så det är ju jättenice. Men nu har vi 1,5 timme hem. Ja. Stackars Carl ska köra. Du får svänga in på någon mack och köpa en Red Bull om du vill. Ja, så vi kommer ju inte vara hemma för 3. I natt. Och vi kommer inte komma hem till några pojkar. Det är dagen efter. Jag har vaknat med ont i halsen. Jag hade det igår också. Det sa jag kanske när vi flög hem. Så att det är inte så kul. Så jag håller på att ta Coldzyme och se om det hjälper. Men idag har vi hämtat pojkarna, alltså katterna. Och nu är jag här och hälsar på Miffe en sväng. Jag är väldigt trött. Jag har inte sovit så många timmar. 5 timmar kanske. Kom jag hem 3:30. Det var någon riktig så stjärna. Som när vi kom till vår dörr och skulle in i vårt trapphus. Ja, hejdå. Du har saknat mig så mycket. De bara, är det Carl och Lisa? Jajamän, så shoutout till dig, din king. Så det var lite roligt, så här 3:30 på natten. Alltså det var så random. Så han har väl varit inne i stan och något. Ja. Meffe lever. Han sår jättefint nu, det är en skolpa. Så det är jätteskönt. Det har lett superbra. Så det är inte så mycket mer där att göra. Ja, jag ska hem. Jag ska käka pizza idag. Ja, men inte, jag vill bara gossa lite till. Ja, du har fått äpplen av mig. Mm, ja. Vi ska äta pizza. Alltså jag har längtat efter att få äta fibrer. Alltså jag har inte fått i mig några fibrer den här veckan. Alltså bröd, pasta och sådana saker. För att jag inte funnits någonting som jag har kunnat äta. Så att jag fick ju fiber igår på flygplatsen en burgare. Man hade ju glutenfritt. Så det var ju väldigt nice. Men ja, en glutenfri pizza blir det idag. Jättegott. Och så ska jag ligga i soffan. Hålla på lite med tvätt och grejer också, ni vet. Sånt. Ja. Tisdag blir det blodprov för honom. För att han har ju så mycket päls. Så jag misstänker att han har PPID. Men jag vill att ge det så här någon säsong och se hur det blir. Nu, alltså våren och så med pälsfällningen inför sommaren och sådär. Men nej, det har inte riktigt gett med sig denna säsongen heller. Så på tisdag blir det blodprov och se vad det visar. Ja. Ja. Och alltså är det PPID, det är liksom inte värre än en tablett om dagen liksom. Så det blir jättebra. Nu är du med för att jag ska åka hem och dö i soffan. Har jag tänkt. Ja, det är så sött. Det är så sött. Men jag tänkte ta avslut den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var roligt att hänga med på den här veckan. Jag tyckte det var jättekul att ni har varit med. Gud, nästa.
Han stod där och tittade på mig. Ja, jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med den här veckan. Glöm inte att ta och gilla, kommentera, prenumerera. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!